Jag håller på att plocka in ljusen och den batterilampan från Rusta. Den här är grym. Fasen vad bra den är. Batteriet den här räcker hur länge som helst alltså. Och så är det 3 olika ljus i den. Den är skitbra och så kan man dimra. Den använder vi jättemycket den här. Det finns en förlängning på den med så att den kan bli lite högre. Men det står inte framme när vi åker utan jag plockar in det i skåpet. De inte trillar i golvet. Det är en hel del grejer ändå framme tycker jag som kanske inte borde vara framme ibland. Som på toaletten till exempel. Där har ju hon sina sminkväskor och sånt. Det står ju på en liten hylla där bara utan kant. Men fan nog så står det kvar när vi kommer fram. Så att det funkar att ha vissa grejer framme inne på toaletten i alla fall. Nu ska vi åka till Le Grau de Rui. Det heter det här området också. Där den här privata ställplatsen är. Le Grau de Rui, där har de en camping car park ställplats. En sån här fransk. Som ligger precis vid stranden. Vi har varit där förut. Och jag tycker det är en jättetrevlig ställplats. Carola gillar den också jättemycket. Vi kan ta med oss hundarna ner på stranden där de kan springa och så. Sen så är det nära in till centrum på stan. Det är bara några 100 meter så är man inne i centrum. Och det påminner mycket om Palavas Les Flot. Massa restauranger och kanaler och grejer och så. Så det blir trevligt. Vi har bokat 2 nätter där. Man är tvungen att boka nu i de här områdena på Camping Car Park. För det är fullt. Så vi bokade för några dagar sedan. Och vi betalade lite extra för den här Camping Car Park. Då kan man boka vad man vill helt enkelt. Och det känns ganska tryggt. Så när vi åker nu längs kusten österut nu och sen norrut mot Sverige så att säga genom Frankrike så har vi alltid Camping Car Park som vi kan boka om vi känner för det. Och det står alltid hur mycket platser det är lediga på de här ställena och ser man att det är väldigt lite då kan man boka. Och är det fullt då kan man gå in i en kalender och så boka också då. Tiden rullar på hörni. Alltså vi är snart i mars. Och Carola vill vara hemma i mitten på april och ta hand om tulpaner och grejer. Och sen så ska vi tillbaka till återförsäljaren. Och så är det lite grejer som ska fixas på bilen som inte fungerar som det ska. Och då tänkte vi, då tar vi det på vägen hem nu. Och då åker vi ju inte, sträckkör vi ju inte upp dit härifrån utan vi tar det pö om pö och så lite olika ställplatser och olika orter och sådär då. Ser oss omkring. Men idag åker vi till Le Grande Rui möjligen. Jag vet inte hur det uttalas. Fan vad du har flåsat i natten älskling. Var det så tufft? Fy fasen. Jag har tagit till sig lite grann vädret. Så här var det ju igår med. Ja men en liten häger där ja. Han är så jäkla rädd vet du. Han ställde han sig bakom vassen där när han såg oss. Igår kväll så var det ju helt spegel. Det blir faktiskt lite vågor på den här lilla pölen. Men igår var den helt spegelblank. Och då den här gamla tråkiga byggnaden där blänkte så fint i vattnet. Håll ska vi åka till Reau de Rui? Nej det ska vi inte, nu skrattar hon här. Rui de Grau. Grau de Rui. Fan, det var 3 försök i alla fall. Grau de Rui. Alltså, det här är ju inte lätt med de här franska stadsnamnen. De är omöjliga att uttala. Eller de är inte omöjliga, men det är inte lätt att komma ihåg från plats till plats vad ställena heter. Faktum är att när vi är ute och åker så här så kommer vi fram. Och så göttar vi till det, kanske sätter oss i soffan. Och så börjar vi prata om någonting som har varit några timmar innan. Så vad var vi igår? Men är du god eller säger hon? Och det blir likadant för mig. Är du god eller säger hon? Alltså vi kommer fan inte ihåg vad vi var igår. Man måste tänka till för att byter man plats ofta så blandas de här olika platserna i huvudet på en. Så man kan inte man kan inte reda ut riktigt i dagar var man har varit någonstans. Så det är jättekrångligt. Det låter nog jävligt skumt när jag försöker förklara det här. Men man får verkligen gå in i mobilen ibland och kolla på bilderna. Ja just det, det var den ställplatsen. Så var det ja. Det är väldigt märkligt det där alltså. Jag tror det är fler som har råkat ut för det. Är det gott att sitta i solen Petter? Ska vi åka bilen? Holly, ska vi åka bilen? Nu tittar han bort. Han är inte intresserad av att åka bilen. Det går att sitta i solen.
Släpper vi handbromsen. Fick du loss den? Nu är den loss. Jag ska släcka den där bak, älskling. Ja. Som på många andra ställen så är det väldigt mycket båtar och marin miljö runt omkring här. Le Grand du Roi står det där. Här framme är ställplatsen. Ja, vi har stannat på utsidan ställplatsen här för vi har reserverat från klockan 12 och vi var 10 minuter tidigare här. För det är nog ingen mening att åka dit innan 12, då säger maskinen stopp. Kör här. Ja, lite längre hitåt om du vill. Ja, okej. Ja, det är väl bra. Vi får lite space. Kolla, stekt korv med vita bönor i tomatsås. Vi var ute en snabbis nu med hundarna nere vid stranden. Och det var jättemycket folk där, så man förstår att folk liksom... Det är söndag idag också och så... Det har bara varit riktigt fint väder ett par dagar nu. Det har ju blåst och regnat och haft sig innan. Så att det blir stranden folk går till då. Så det var jättemycket folk och en del satt på sina filtar och hade med sig fika och grejer och sådär. Och jag går i kortbyxor och det går alldeles utmärkt. Så jag vet inte vad det är nu. 18 grader kanske. Var det 20 grader? 20 grader i skuggan. Det är som en svensk sommardag faktiskt. Helt fantastiskt. Det är så skönt när det inte blåser också. Det gör så mycket när det är lugnt. Holly! Holly! Lägg av! Lägg av! Titta. Det var små trådar på med det. Imorgon ska vi ta oss hit in till centrum eller vad man ska säga, bland alla restauranger så får vi se om vi hittar något trevligt ställe att äta på. Det är inte lätt att fota när man har med sig Harley. Det är nästan omöjligt alltså att filma och fota för han drar åt alla möjliga håll och så måste man hålla koll på honom. För det kommer en massa andra hundar. Så kanske vi tar en liten sväng hit och tar en liten lunch på något trevligt hak. Hoppas jag. Det var jättetrevligt idag. Söndag, mycket folk och Ja, det var väldigt mycket folk. fint väder och Mycket hundar. rullians med fiskebåtar och fiskare som får rensa fisk. Och, ja, det var jätteskoj. Hamburgare med pommes frites och dressing och ketchup. Och så bubbelvatten. Ännu en dag med strålande solsken och lite vind men inte mycket. Så nu ska jag ta fram cyklarna och så ska vi ta en cykeltur sen.
liten fisk. Det här var något gammalt. Som vinner hela vägen bort. Det här vitbärsha huset mellan palmerna, det ska vi köpa. Det ser ut som Bates Motel lite grann. Den vita båten som ligger på utsidan, den ingår. Alltså, vad blir reflektionen? Jo, men alltså det är så härliga, goda gator här. Och det är som vanligt den här franska arkitekturen, den tycker jag om. Den är jättetrevlig. Speciellt i de här, undrar vad han sa till mig där. Speciellt i de här marina miljöerna med fiskebåtar och såg ni måsarna där som han hade kastat någonting till. Jag vet inte fasen om det var små rockor eller vad det var. De hade ju världens show med att få i sig där. Till slut var det en mås som svalde hela rockan, vet du. Det var en gata till. Ja, nu har vi hamnat på en uteservering. Och det är så gott väder alltså, helt otroligt. Ska vi ha lite läckerheter från havet, tänkte vi. Precis nere vid havet där. Vad ska man ha? Merci. Fritos också. Vi ska ha en pommes frites också. Jädrar vad gott det ser ut. Ja, de ser stora ut. Undrar om de är goda. Jag tror det. Och så de bara de saltade borta. Ja, men det här var perfekt en sån här dag. Jag vet inte vad det är nu. Det är en bra bit över 20 grader i alla fall skuggas. Och ramlar hur många? Vad sa du? Jag vill bara musslor när jag går i köket. Ja. Så fantastiskt gott det var. Det var bästa musslan hittills på denna resan tycker jag. Älskling, det var en väldigt trevlig lunch där tycker jag. Ja, det var väldigt god. Och väldigt god, ja. Det var jättetrevligt sällskap var det och så jättegoda musslor. Och så vindstilla solsken. Det kunde inte bli lite bättre tycker jag. Ska vi gå här inne på innergatan? Ja, det kan vi göra. Tänk att ha haft en liten fransk balkong här uppe. Precis 20 meter innanför strandpromenaden. Men här var ju gott att sitta i solen. Jädra fint torg vi kom fram till här. Helt oväntat låg det ett litet torg här med massa restauranger. Nu jäklar, nu är det middag på gång. Nu har vi varit nere vid stranden och fotat solnedgången. Och tidigare var vi på Super U och handlade. De är ju jättestora de butikerna. Och då hittade Carola tornedå. Fina tornedå. Tornedå! Så idag blir det specialmiddag, special måndagsmiddag och så har vi ju en flaska rödtjut också som vi ska ha. Och så hittar vi bearnaisesås på flaska, eller ja, på burk. Och så har vi srirachasås här också.
Bajan låter inte så gott. Bea kort och gott. Bea. Så nu ska vi lämna Le Grau de Roi och åka till ett ställe som heter Saints Marie de la Mer. Och det ligger bara 4-5 mil härifrån. Men det är en ställplats som ligger vid havet, alldeles intill havet. Jag har egentligen ingen aning om hur det är där. Vi har bara sett bilder på Park for Night. I det området så finns det ett Amazon-kontor eller postkontor som Carola har beställt hundmat till. Inte långt därifrån. Så därför så passar det bra att åka till det stället. Jävlar vilken myggbett jag har fått här på halsen nu då. Ja men det är ju för fan som en stor buld. Det blir spännande och jag kan säga att det är sommarväder. Det är kortbyxor och kortärmat. Det är alltså helt sjukt vad skönt det är alltså. Fan är det på den här? 17 grader, klockan är 11. Alltså det äntligen får man nosa lite på sommaren. Vi har städat, dammsugit, plockat ut mattor, kuddar och dammsugit och vi har duschat och gjort allt det. Kolla hur mycket vatten det är nu. Och så håller vi på att fylla vatten, tömt toan och bytt sängkläder. Vi har gjort allt det där goda. Det är skönt att få gjort det. Han var så tjock. Han kom åt inte. Vi ser vad fan vi ska ut någonstans. Vi ska där, ja. Nej, det var det säkert inte. Det var faktiskt det var mycket trevligare den här gången än förra gången eftersom vädret har varit så mycket bättre. Massa restauranger och affärer var öppna nu också. Inte allt, men mer än hälften i alla fall. Ska vi se, nu ska vi höger in här. Och så ser man Saint Marie där borta, den stora kyrkan där. Det är 2 dagar, vi ska dit och hämta ditt paket va? Jag ska cykla dit. Det blir intressant att se hur man betalar, för det är alltid lika intressant när man kommer till sådana här ställen. Det är inte helt självklart hur man betalar alltid. Ska vi försöka dra oss lite närmare stranden? Här går ju att sätta ett par stolar om man ska känna för det. Jaha, här är en liten kanal. Rinner det här. Det är säkert gott om myggor här. Och så är det broar där så man kan gå över till stranden som är på baksidan här. Det rinner som en liten kanal här. Two friendly municipal employees arrive, knock and sell everyone a ticket. Edit. Currently self-payment is possible at the ticket booth. Payment is made in the morning, either cash or by card. Här har någon kört lite för långt. Jättestrand. Där borta är en hamn. Olli, lägg av. Kom Olli. Uff, det är kallt.
Det var inte varmt kan jag säga. Inte varmt. Måste stå kvar och känna lite. Det är precis att det är på väg att krabba lite grann. Jag tror inte det är mer än 14 grader. Kanske 14 grader. Kommer jag med lite godsaker? Jag raglar. Oj, den kommer av sig själv. Är det pre-ragling? Vill du ha lite bubbel? Ja, tack gärna. Jag tror jag aldrig har tackat nej till det i hela mitt liv. Inte en enda gång faktiskt. Jo, det har du visst. Så, och jag tar en bira. Och du har tagit lite jordnötter där, ja. Det är lite överdrivet med tröja på, så kände jag, vad varmt. Åh, Sandy. Undrar vad vi ska äta ikväll då? Skål, du får inte dricka Skål. ute. Men jag har druckit redan. Känner du igen smaken? Ja, smakar billigt. Men gott. Det är Lidl. 1,59. Vilket väder vi har. Det är ju sjukt. Mot vad vi har haft. Orkan hade vi för någon vecka sedan. Ja, det känns ju sjukt att det bara var så nyligen som vi hade så dåligt väder. När vi satt och skakade, det är inte länge sedan. Nej. Men det var inte kallt då heller. Nej. Nu är det som värsta sommar. Ja, nu är det som en riktigt bra svensk sommardag. Till och med skuggan är varm nu. Annars är det väl kallt i skuggan. Men det är det inte nu. Jag kände i vattnet att Att det var kallt. det hade gått att bada alltså. Älskling. Runt 14 grader. Nya glasögon. Har gått av. De är ju nya. De har ju gått av. Rutan har gått av. Jättekonstigt. Så nu köper Ray-Ban-glasögon och så går de sönder och så köper nya igen. Roy och Bom heter de. Roy och Bom. Det var lite fyndigt i alla fall att döpa dem till Roy och Bom. Ja. Älskling, Ja. det är snart 2 år sedan som vi träffades. Fan har det gått till? Helvete vad tiden går fort. Hur har det gått till? Ja, hur har jag stått ut? Hur har jag stått ut? Det har jag ju inte hela tiden. Nej, men tiden har gått fort. Tycker jag i alla fall. Ja, det har gått fort. Men vi har hunnit med mycket. Det är bara 3-4 veckor Och det här med tills- Altea har vi hunnit med. Som tog sån jävla tid. Ja, vi var borta i 6 månader. Det här är andra gången vi är ute och åker. Det andra gången vi är ute och åker plus att vi la 5 månader i Spanien. Så jag har varit ute mycket kan man säga. Ja. Ja, vi har varit ute jättemycket. Sen har vi ju lagt 2 somrar i Sverige. Men jag träffade dig på våren och så åkte vi hela sommaren tillsammans. För jag slutade ju arbeta där. Vi har åkt väldigt mycket hus. Och sen åkte vi förra sommaren. Och då gjorde vi faktiskt en ride när vi åkte hela vägen ner till södra Skåne och upp igen. Det var ju några 100 mil till där. Bara den resan. Öland och det. Så jag har kört flera tusen mil. Det är det vi har gjort ungefär på de här 2 åren. Vi har åkt bil. Bonjour! Bonjour! Det blir underhållning mitt i alltihopa. Oj! Han hostar lite. Det var kul. Det finns hästar på bilden på recensionerna här också. Var det hästar med? De har nog... Ja, man kan nog betala och så får man rida. Ja, precis. Det var ju så olika... Ja, man rider väl en tur. Jag sa det, här kan du få rida om du vill, sa jag, i det här området. Jag hade inte kunnat rida så här. Det var ingen som höll i hästen. Nej men älskling, det är klart du kan. Ja? Klart du kan. Men vadå, man ska ju styra med fötterna av sig. Men du styr med tyglarna, älskling. Jo, men jag menar när vi bromsar och gasar och så. Då gör man Du har ju med hälarna. inte ridit dina dagar. Jag var ihop med en tjej som red lite grann, men jag Ja, men satt väl på hästen då. Det var ju hon som red. Nej, jag menar häst alltså. Calling